En av de stora frågorna som diskuterades under 1800-talets realism var ju kvinnorörelsen och kvinnornas rättigheter. Och då är det inte mer än rätt att vi plockar fram en kvinna också som var mycket viktig under den här perioden. Och det var Fredrika Bremer. Fredrika Bremer, hon föddes 1801 och levde till 1865. Hon föddes i Finland i en förmögen och framgångsrik borgarfamilj. Fredrika, hon var äldst av 7 syskon och uppfostrades då enligt den tidens sätt att se på det. Nämligen att kvinnans roll var att se till att gifta sig rikt. Att kvinnor skulle arbeta och försörja sig, det var otänkbart. Och kvinnor var ju faktiskt inte myndiga under den här tiden. Alltså de hade då inte rätt att äga eller göra någonting. Utan de stod under förmyndarskap av sin pappa eller någon annan man och senare under sin man när hon hade gift sig. Familjen hade en vacker lägenhet i Stockholm, men de hade också ett slott som hette Årsta. Fredrika, hon trivdes inte riktigt i den här miljön och den här uppfostran hon fick, och man tyckte att hon var ett upproriskt barn som protesterade. Och då menar man ju på att den här upproriskheten, det visade på att hon hade konstnärliga anlag. I uppfostran för de här rika borgarbarnen så ingick då att man skulle åka på så kallade utbildningsresor. Man tog helt enkelt barnen och åkte omkring i Europa som då fick se och lära sig om olika saker. Under de här resorna så upptäckte ju då Fredrika Bremer alla de här sociala orättvisorna och hur det såg ut i verkliga samhället när hon kom utanför sin lilla borgarfamilj. Och hon engagerade sig väldigt mycket i de här sociala frågorna. Hon kämpade också för kvinnornas rättigheter i samhället. Och hon betraktas som en av grundarna till feministrörelsen här i Sverige. Fredrika Bremer, hon var mycket produktiv inom kulturen och framförallt inom litteraturen och skrev under olika genrer. Hennes romaner, de hade ofta då en kvinnlig berättare och en kvinnlig huvudperson som då ofta hade en pappa som var bestämmande och dominant som huvudmotiv i det här. Hon blev också en känd författare redan under sin livstid och hon blev översatt till flera olika språk. Hon började ju tjäna pengar och som kvinna under den här perioden så fick hon då skriva och be kungen om att få bli myndig så att hon själv fick bestämma över sina pengar. Och kungen sa ja till det, så Fredrika Bremer blev alltså en myndig person som då själv fick bestämma över sina pengar. Fredrika Bremers mest kända roman är romanen Herta. Och man säger att det är en idéroman. En idéroman är en roman som har fiktiva personer och händelser. Och fiktiv, det betyder att det är fantasi. Så de här karaktärerna och händelserna finns alltså inte på riktigt. Men man genom de här karaktärerna och händelserna lyfter fram och belyser en tanke, en idé eller ett tema. Normalt sett så har vi ju tittat på att samhället genomgår vissa förändringar. Det finns
idéer och tankar i samhället som sen då påverkar litteraturen. Men här ska vi faktiskt se att det kan vara precis tvärtom också, nämligen att litteraturen kan påverka samhället. Den här romanen, Herta, den ledde till något som man kallade för Herta-diskussionen. Det handlade helt enkelt om att romanen fick väldigt stor betydelse och det väckte stor uppståndelse kring innehållet och den här idén som Fredrika Bremer förde fram. Det var ju kvinnornas rättigheter, att kvinnor inte var myndiga, att kvinnor inte fick lov att bestämma över sitt eget liv, inte gå utbildningar eller så vidare. Och den här Herta-diskussionen, den ledde till att riksdagen 1858 beslöt att kvinnor fick lov att ansöka om att bli myndiga när de var 25 år. Alltså att man inte längre skulle vara tvingad till att stå under en man. Dock gällde det ju ogifta kvinnor. En gift kvinna var fortfarande under sin man och omyndig. Det ledde också till att man öppnade Stockholms universitet för kvinnor, och den första utbildningen som öppnades för kvinnor, det var faktiskt lärarinnaseminariet. Och detta var ju då någonting som Fredrika Bremer hade föreslagit i romanen Herta. Så här kan vi då också se att litteraturen faktiskt kan påverka samhället. Vad handlar då den här romanen Herta om? Ja, den handlar ju då om den unga kvinnan Herta. Hon bor i en stad, och det är en typisk stad för den här tiden, där männen dominerar, bestämmer allt. Och kvinnorna har ingen roll. Det är också en stad som har de rika borgarna och de fattiga fabriksarbetarna. Alltså ungefär som det ser ut i samhället. En natt så börjar det brinna i staden, alltså en våldsam brand som hotar att bränna ner hela staden. Och i det här tornadon som händer, så går alltså alla ut och jobbar med att försöka rädda staden. Män och kvinnor, fattiga och rika, alla jobbar tillsammans för att försöka rädda staden. Man lyckas inte med det, utan hela staden brinner ner, och man tvingas då bygga upp den här staden på nytt igen. Och i det arbetet att bygga upp det nya får då Herta en ledande roll. Hon är drivande person och hon ser till att mycket händer. Och i den nyuppbyggda staden så får då kvinnorna en mer jämställd roll, och viktiga poster tilldelas kvinnor. Man kan säga att symboliken här är ganska tydlig. Alltså det gamla samhället, det gamla sättet att se på män och kvinnors relation och så vidare, det brinner ner, och man tvingas bygga upp någonting nytt. Och ur det nya kommer då mer jämställdhet och mer rättigheter för kvinnorna.